Fy fan, Henke. Henke, du ser fan ut som en orienterare som har letat efter samma kontroll sedan 1987. Men det är jobbigt att vara kompis med Henke, för jag tycker om honom och man vill ju bjuda hem honom. Men varenda gång han kommer till området där man bor, då faller bostadspriserna med 15%. Ja, det är mysigt alltså. Fan. Det är också mysigt att gå på dejt med Henke. Han brukar berätta alltid när han har varit på dejt. Då är det alltid samma grej. De har målat en tavla, drejat, spelat instrument. Och så är de nyktra alltid. Det där är liksom inte en dejt. Det är kommunens sportlovsprogram för mellanstadiet. Det är sant. Det är... Magnus, du har ADHD. Ja, ah, okej, okay, vi tar det lite mörkare då. Yes. Jo, bring it on. Henke är ju, han är ju monodepressiv och sjukt ätstörd. Och jag tror att det kommer bli det sorgligaste jävla självmordet man någonsin har sett. Alltså. För att, jo, och det är jag som kommer hitta honom. Och förmodligen kommer han liksom bara ha fått snara runt halsen. Men han kommer vara så jävla svag för att han inte har käkat. Så han kommer inte orka sparka undan pallen, utan han bara står där och svälter ihjäl. Hellre ätstörd än en humorlös jonglör.